Hello and welcome Tobacco. Så, vi tar och fortsätter pratar ännu mer UX och nu ska vi ta och snacka lite grann om kontaktinformation. Kontaktinformation är superviktigt och kontaktinformation är någonting som vi lägger på varje sida. Alla sidor som vi har måste ha någon form av kontaktinformation. Om vi har någon sida där vi vill sälja information om att vi kan ställa upp med att göra sajter åt någon eller om vi har någon annan produkt som vi vill visa upp för omvärlden i form av ett WordPress-inlägg eller något liknande. Vad du än vill göra så vill du ha kontaktinformation på den här sidan. Kontaktinfo är någonting som search engines gillar att ha med, så bara för den sakens skull så är det en bra idé att ha kontaktinformationen. Kontaktinformation ger dessutom betydligt mer legitimitet åt den information som du vill sälja. Om du exempelvis har en restaurangsida så vill du definitivt ha kontaktinformation. Låt oss säga kockens telefonnummer eller något liknande. Om du har ett företag där du säljer byggtjänster där du kan bygga altaner åt folk. Naturligtvis ska du ha en liten bild och text om den som kommer att bygga altanen i slutändan för dig. Så kontaktinformation ger så mycket legitimitet åt texten som du skriver. Så kontaktinformation är ingenting som du ska glömma av på en sida. Det blir som en ansvarig utgivare ungefär på varje sak som du har skrivit. Så kontaktinformation är jätteviktigt. Man vill kunna veta vem som har gjort informationen som man sitter och läser. Man vill dessutom veta när informationen skrevs, men det är ju en annan femma det där. Okej, kontaktinformation, jätteviktigt. Hostar och grejer. Hostar mycket och grejer. Så, sorry för det. Hoppas inte skrek för mycket i micken bara när jag hostar på här. Okej, kontaktinformation. Det betyder alltså definitivt inte att du ska ha en knapp där det står kontakta oss-formulär överallt, verkligen inte. Kontaktinformation handlar om att ge en information om vem det är som har producerat det någon sitter och läser. Med hjälp av lite kontaktinformation så hjälper du användaren att berätta att det här är skrivet av en person, en människa, en person med kött och blod liksom. Att det är en person, en riktig människa som står bakom den här informationen. Det är så lätt att missa det annat. Om du exempelvis läser på en sida som, vi tar något rakt i luften, V3 Schools till exempel. Där har du ingen kontaktinformation. Man upplever, känslan blir att det som man läser på den här sidan, V3 Schools, är någonting som är datorgenererat på något sätt. På sidor och andra sidan där det står att den här personen har skrivit det här, då ökar du den här biten jättemycket. Så kontaktinformation, jätteviktigt att ha med. Så glöm inte kontaktinfo på saker och ting. Då hjälper du användaren med att berätta att du finns. Någon har gjort det här. Bra exempel igen. Som vanligt så kommer bra exempel ifrån Smashing Magazine. Här är ett exempel som är bra. Why you should get excited about emotional branding är en artikel som man kunde läsa här för ett tag sedan. Ett bra tag sedan till och med på Smashing Magazine. Det var inte det jag ville visa. Det jag ville visa är att här har vi då den här artikeln underskriven av en person som heter Rick Sloboda. Namnet till den här personen, till den här författaren, är en länk. Och när vi trycker på länken, hörde ni att jag tryckte där, då kommer vi fram till den här sidan. Den här sidan ger en bild och ger en textinformation om vem denna författare Rick Sloboda är. På det sättet så gör vi helt enkelt att den här texten verkar betydligt mer vara skriven av en människa och inte av något datorverktyg. Vi sätter ett ansikte helt enkelt på den människa som står bakom den här artikeln.
utan den här kontaktinformationen så hade vi aldrig någonsin lyckats att få den här, vad ska man säga, täta kontakten till författaren av det här inlägget. Om vi pratar WordPress så kan man skapa sig en liten fil som heter author.php. Author.php kommer automatiskt att bli den fil som WordPress letar efter när man trycker på författaren till något. Skapa gärna en fil som heter just author.php och fyll den med information som gör att du på ett snyggt och smidigt sätt presenterar personen som har skrivit det som någon för tillfället sitter och läser. Så kontaktinformation är jätteviktig att ha med. Så glöm inte kontaktinfon. Det är så lätt att göra en bra kontaktinfosida och det ger så mycket mer trovärdighet till det du skriver. Lite mer saker att tänka på. En del sidor är långa och en del sidor klickar man för att komma till. Vi har ett val där att göra. Vill vi ha långa sidor där man scrollar eller vill vi ha korta sidor där man klickar? Det finns någonting som heter call to actions, det vill säga de här stora poffarna som puttar på information som vi vill komma ut med. Saker och ting som är viktiga. Boka vårt julbord eller fira midsommar i Härjedalen. Någonting som är en call to action, någonting som lockar mig att läsa mer helt enkelt. Call to actions är också en sån här grej som borde finnas på alla sidor med självaktning. I alla fall alla första sidor, alla startsidor. I många fall som V3 Schools exempelvis, där man oftast landar in på någon undersida, är ju ofta inte call to action precis det man söker efter. Men på första sidor så passar call to actions alldeles utmärkt. Ett mycket bra exempel på en sida som är duktiga på call to actions är apple.com. Där kommer du alltid att presenteras med det senaste som de har lust att kränga av. Och det landar alltid långt upp, centrerat, snyggt layoutat och designat på mitten av sidan. Så mycket lätt att hitta deras call to action där. Vad det gäller scrolla eller klicka så har då senaste rönen visat ganska tydligt att scrolla är alltid att föredra. Vi människor med sociala medier och så vidare i bagaget tycker det är helt okej att scrolla. Vi gör inget emot att scrolla. Faktum är att vi gillar att scrolla så mycket så att många sociala tjänster ser det som sin uppgift att du som användare aldrig någonsin ska komma till slutet på en sida. Det ska inte finnas någonting som heter slutet på en sida. Nya saker ska hela tiden bara genereras, vilket ger dig en never-ending scrolling-effekt. Du kan scrolla tills du somnar helt enkelt. Det är det som är poängen helt enkelt. Du ska aldrig komma till slutet på en sida. På sociala mediesidor i alla fall. Vilket ger lite bekymmer för hur man gör med foten. Det finns troligen ingen foter på Facebook.com. Så långt har jag aldrig scrollat i alla fall. Att scrolla för att komma fram till information är ett väldigt effektivt sätt. Vi kan ha mycket information på en sida. Vi kan göra sidan lång. Det är inget farligt med en lång sida. Vi tycker helt okej om att scrolla just på sidor. Vi gillar att swipa. Vi har scrollhjul på mössorna. Så var inte rädda för det där helt enkelt. Ni vet, på sidan på webbläsaren så finns det ju såna här rullningslistor. Vi använder aldrig rullningslistor längre. Den finns där av en gammal anledning. Vi kanske använder rullistorna i Word men knappast på webbsidor. De finns där bara för att de ska finnas där. Vi har scrollhjul, vi swipar och så vidare. Så var inte rädda för att använda dig av långa sidor helt enkelt. Långa sidor är bra sidor. Några ord till om call to action. När du använder call to action, precis som ett text så är call to actions ett viktigt ställe att tänka på kontrasten. Ha bra kontrast. Om du har dålig kontrast mot bakgrunden exempelvis så blir det ingen call to action. Den sticker inte ut. Den blir inte tydlig. Så
Call to actions-rutor, låt dem vara tydliga. Använd bra kontrast mot bakgrunden i dina call to actions. Då blir det så mycket lättare att hitta dem. Och planen med en call to action är ju inte bara att man ska hitta dem. Den ska sparka dig i ansiktet. Du ska se den liksom. Det är det som är poängen med en call to action. I en call to action, var inte rädd för att antingen välja ut en viss produkt som du vill sälja eller marknadsföra lite bättre, eller en kategori som du vill marknadsföra lite bättre. Låt den bli tydlig. Låt besökaren tydligt se att du har en call to action. Call to actions ska alltid placeras över the fold. Och om ni tänker er en dagstidning, den viker man ju. Och det som vi har ovanför fold, alltså ovanför där vi viker dagstidningen, det är där vi vill ha våran call to action. En call to action under the fold, eller om vi är på en webbsida, det som finns under där skärmen slutar i nederkant så att säga, det är fel ställe att ha en call to action. Call to action ska vi inte behöva scrolla till. Call to action ska finnas där när vi kommer till sidan bara. Så över the fold ska call to action vara. Det är jätteviktigt. Responsiv design är väl knappast någonting egentligen som behöver nämnas nu för tiden, eftersom de absolut flesta sidorna är responsiva. Det finns dock flera stycken sidor som inte är responsiva. En del har valt att inte göra dem responsiva av en anledning, men jag ser sällan poängen med att ha en icke-responsiv webbsida. Så se till att alltid använda responsiva layouter. Lägg tid på att se hur din sida ser ut i olika layouter. Bara för att du sitter på en 27-tums curved skärm och utvecklar din sida med riktigt tangentbord och mus och noise cancelling lurar i, tro inte att alla dina besökare gör det. En del besökare står på bussen för det fanns inga sittplatser. De behöver snabbt hitta någonting. En del av dina besökare nästan sover för att de ligger i soffan och kollar på en iPad. Så situationsanpassa responsiviteten. Att mobilanpassa en webbsida handlar inte bara om att se till att den funkar på olika upplösningar. Att mobilanpassa en webbsida handlar precis lika mycket om att situationsanpassa webbsidan. Att ge besökaren det besökaren antagligen letade efter när den kom till webbsidan. Okej, sista ordet då. User experience. Det är viktigt. User experience är jätteviktigt. Det är user experience som gör att folk antagligen kommer till din sida mer än en gång. User experience som är bra är det som gör att folk inte tänker, nej, den sidan vill jag inte leta på, den är så bökig att hitta på. Så user experience är väldigt, väldigt viktigt att tänka på. En bra UX ger dig en bra sajt. En bra UX gör att folk kommer tillbaka till sajten. Så UX är jätteviktigt att tänka på. Absolut är UX det. Någonting som däremot är ännu viktigare, och det här ska man inte glömma av heller, någonting som är ännu viktigare än UX är faktiskt content. Även om UXen är bra, så om ni tänker själva, när var förra gången egentligen som du besökte en webbsida för att den var snygg? För det mesta när du besöker en webbsida så gör du det därför att den här webbsidan har någon information du söker. En av de mest använda webbsidorna som vi har i Sverige är aftonbladet.se. Hur är den layoutad? Hur snygg är Aftonbladet? Aftonbladet är måhända kanske inte världens vackraste sida. Den är till och med helt förstörd av reklamgrejer och så vidare. Däremot så innehåller den väldigt bra content. Och content är det som gör att man kommer till den här sidan. Ikea.se må vara väldigt väldesignad. Men det som är fokuset är ju inte att folk ska hänga på webbsidan för att den är så himla snygg. Informationen som finns på Ikea.se, därför man går dit. Man letar efter
bokhyllor eller vad det nu kan vara för någonting. Man letar efter stolar eller vattenkranar eller vad det nu kan vara. Content är det viktigaste på en webbsida. Det är content som gör att folk kommer tillbaka. Content är jätteviktigt. UX är också viktigt. Men content is faktiskt king. Det var en rejäl genomdragare om UX-design. Jag hoppas att ni har fulla anteckningsböcker och att ni har lärt er massvis idag. Det har jag gjort i alla fall. Så, jag tackar så jättemycket för uppmärksamheten och sätt igång och fundera på er UX nu. Så ses vi nästa gång. Tack för mig.